Det har ju stormat rejält kring Karin Kakan Hermansson under den senaste tiden. Nu får våra reportrar meddelande om att hon inte kommer att medverka på utställningen 100% Kamp Sveriges historia som då var planerat sedan tidigare. Och enligt museets Facebook-sida så ställer hon in det här på grund av hot. Vi har ju då haft en debattartikel här i Expressen tidigare i veckan där Karin Kakan Hermansson då skrev att hon ville be Sveriges samtliga poliser om ursäkt för en tweet som hon då skrev för flera år sedan men som fortfarande då figurerar starkt i sociala medier. Och det handlar ju om att hon förringade mordens offer och två polismän då och det här bad Karin Kakan Hermansson om ursäkt. Men trots det så har det alltså fortsatt att storma kring henne och det har ju varit också så att hon blev sparkad ifrån en kampanj med biljätten Audi här i veckan. Så ja, tyvärr hot mot Kakan Hermansson under veckan vilket har gjort att hon då ställer in sin medverkan på utställningen 100% Kamp Sveriges historia.